I den här videon så tänker jag att vi ska gå igenom min månad på Avanza. Det är nämligen så att när man är kund på Avanza så får man en slags månadsöversikt för att se hur föregående månad har gått. Och jag tänker att vi ska gå igenom min månadsöversikt, men också så tänker jag visa dig vad jag har köpt och vad jag har sålt den här månaden. Och en extra bonusinvestering. Tänk på att vad jag investerar i, det ska du inte se som någon rådgivning eller rekommendation, utan gör alltid din egna research innan du investerar i någonting. Så här ser du hur det har gått för mig den här månaden, alltså mitt augusti på Avanza. Och nu börjar jag med den sista överblicken, vilket är då mitt augusti. Och då ser vi en total värdeförändring om 165 000 kronor. Men vi ser också att vi har en utveckling i procent på minus 0,38. Och en negativ utveckling på kronor också, minus 3 000 kronor. Men vi kommer in på varför det ser ut så strax. Bästa dagen 20 augusti och bästa värdepapper Sinch. Alright, vi börjar från början hur det ser ut. Hur gick ditt augusti? Visa min månad. Ditt totala värde ökade med 165 000. Okej, varför? Jo, därför att jag har satt in pengar under föregående månad. Men som vi ser under utveckling här så ser vi att där har det gått back lite grann. Jag har fått utdelningar på 109 kronor ifrån Cibus tror jag att det är. Och övrigt vet jag inte riktigt vad det kan vara, kanske valuta eller något sånt där. Kollar vi på månaden innan så hade jag långt ifrån lika mycket i insättningar. Men en mycket positivare utveckling. Alltså hur mycket aktierna och fonderna gick upp. Right. Då hoppar vi vidare till nästa bild. Så här gick det för dig jämfört med snittet på Avanza. Din utveckling i augusti minus 0,38%. Och tittar vi då på Avanzianens snitt så ser vi att det är på positivt 0,77%. Medan min portfölj har gått minus 0,38%. Tittar vi då på de två börserna där nedanför så ser vi OMX30 negativt 0,79% och amerikanska börsen plus 2,76%. Så varför gick då min portfölj sämre än snittet? Jo, kanske för att Avanzianer har lite mer USA än vad jag har. Jag har ju väldigt mycket svenskt i min portfölj. Mycket svenska företag och svenska fonder. Eller fonder som investerar i Sverige. Om det gick dåligt för dig, likt för mig, alltså sämre än Avanzianens snitt, då kanske det är så att du, likt mig, har ganska mycket svenskt. Men det här är ingenting som man behöver lägga så mycket tid på. Det är ingenting som du behöver fundera så mycket över, utan det här är väldigt kortsiktigt, bara en månad. Det viktiga är istället när du drar ut det på längre sikt. Hur har det gått då? Men vi hoppar in på nästa bild. Sinch var snällast mot dig i augusti. Ja, Sinch gick ju sjukt bra. Och där gick det ju plus 20 000 kronor för mig. Det är kul att Sinch har lyckats återhämta sig. Castellum har också lyckats återhämta sig lite. Och sen ser vi en amerikansk aktie som har gått upp ganska mycket. Play gick ju inte lika bra förra månaden. Och sen så har jag ökat lite i Evo. Och där fick vi en negativ smäll och Mag Interactive gick inte heller så bra. Nästa bild. Oj. Och nu när vi kommer in på nästa bild så får man se dagar. Och då ser vi att 20 augusti så gick det upp ganska mycket om plus 17 000 kronor. Och 6 augusti gick det inte så bra med minus 20 000 kronor. Och det här är ju ganska mycket pengar på bara en dag. Men det här är någonting som är lite flummigt att se nu. När man har varit på börsen i ett par år. Att vissa dagar så kan det vara en månadslön upp och ner. Och det är någonting som man vänjer sig vid. Det är kul när det går upp och mindre kul när det går ner. Men det är någonting som man inte riktigt bryr sig så mycket om längre. Den här summeringen hoppar vi och så kommer vi in på slutsummeringen. Så plus 165 000 och det är blåa siffror, men det är ju bara tack vare mina insättningar. Och många kanske tänker, varför är det blåa siffror? Jo, det är ju för att jag har satt in pengar. Och det kanske inte är så vanligt att man sätter in typ 160 000 kronor på sitt konto. Men jag hade sparat undan dem sedan en ganska lång tid tillbaks. Så det var skönt att få spara lite igen. Nu tänker jag att vi hoppar in på vad jag har investerat i under den här månaden. Och som du kanske känner till så är jag ganska mån om att säga att ge fan i säljknappen. Och det är precis så som det ser ut för mig med under augusti. Jag har köpt ganska mycket,
Sålt inte lika så mycket, men lite grann har jag sålt. Vi börjar uppifrån och då är det så att jag har tagit in en ny fond som heter AMF Aktiefond Småbolag. Sen har jag också fortsatt att öka lite på mina Google-aktier, eller då trackern som jag investerar i. Avanza Småbolag by Skoglund har jag fortsatt att öka i. Den ligger ju också i mitt månadssparande, precis som AMF som jag också har lagt in i mitt månadssparande. Cibus har jag ökat lite grann i också. Evolution har jag också ökat lite grann i. Innovative Industrial Properties har jag ökat lite i. JPM China ökade jag i, men de har jag sålt faktiskt under september månad. Fortsätter vi ner så har jag ökat i Mag Interactive. Mycronic har jag faktiskt sålt lite grann av. Nepa tog jag in en liten bevakningspost. Plaid ökade jag i eftersom den gick ner. Realty Income Corp har jag sålt. Och sen så har vi lite fonder. Spiltan ökade jag. Spiltan räntefond var en liten tillfällig grej. Den har jag köpt och sålt. Spiltan småbolagsfond har jag ökat. Swedbank Robur Ny Teknik har jag ökat. Till Ny Teknik har jag ökat. Och Sciensec har jag investerat en liten större stek i som du ser här. Det var mina investeringar under månaden och vad har jag att kommentera kring dem? Inte så mycket faktiskt. Jag sålde av JPM China och det var nu, precis under september. Jag ökade lite i dem under augusti för att det gick ner så ganska mycket i Kina. Men jag känner en liten osäkerhet där och lite less på den fonden. Den har ganska hög avgift. Så jag har valt att gå ur. Sen så, som ni såg, så har jag ju haft ganska stora insättningar under augusti månad. Och de har jag valt att öka på i mina fonder som jag pratat om i tidigare videos. Att jag har legat lite lågt i. Jag har nämligen ökat ganska mycket i fonder men också tagit in fler aktier. Det var mina aktie- och fondinvesteringar, men nu ska jag visa dig någonting annat. Här ska ni få se. Här. Kolla här då, va? Vad är det här då? Amen. Jag har köpt Lidl-dojor. Varför har jag gjort det? Jo, det är ju så att Lidl har ju nämligen kört en liten grej att de har sålt såna här skor 1 till 2 gånger per år under några års tid. Och vad jag vet så säljs de ganska billigt och de har ett ganska litet lager. Så de gör det här som ett litet PR-trick tror jag. Och precis som nu att jag har visat upp dem, det har blivit som en slags meme. Och de har gått för typ 1000 kronor på Tradera fast säljs för drygt 200 kronor i butik. Jag tror inte att man kan köpa dem i butik nu längre. Och vi kan ju kolla in på Tradera och se vad de går för just nu. Här ser vi ett gäng. Och det jag misstänkte även den här gången det var att nu har det varit så pass högt utbud och låg efterfrågan att folk säljer dem för typ inköpspris. Men tidigare gånger när Lidl har släppt de här skorna då har de gått för typ 1000 kronor på Tradera. Och jag såg nämligen det här för något år sedan när de gjorde det i Finland så släppte de såna här skor. Då sålde de såna här sneakers för 20 euro och folk på eBay köpte de här skorna för typ 100 till 200 euro per styck. Så jag tog en liten chansning, investerade i ett par Lidl-dojor. Men inte bara Lidl-dojor. Jag investerade också i Lidl-strumpor. Så Marcus, vad har du tänkt att göra med de här skorna nu då? Jo, jag tror jag ska behålla dem och så får vi se ifall efterfrågan ökar med tiden. Kanske om det blir en liten meme-grej på nätet så kanske priset går upp. Eller så börjar jag använda dem helt enkelt. Men de får stå här och använda ett tag. Och sen så får vi se vad som händer med tiden. Hur gick din portfölj på Avanza? Skriv en kommentar här nedanför. Jag vill jättegärna veta. Och tack så mycket för att du har tittat på videon. Ha det så gött. Ciao!